Öster var det sista hindret på vägen till finalen i Svenska Cupen. Och det var Öster som började bäst på Olympia. Daniel Andersson tvingades till flera kvalificerade räddningar i inledningen. HIF skulle också få sina chanser. Luton Shelton hade flera fina lägen innan Henke Larsson i den 39:e minuten kunde göra 1-0 när han vände bort en back och sköt in bollen från nära håll. Behöver kanske lite avvaktande. Vi försökte gå fram, men det ville inte så riktigt. De skapade några farliga chanser och vi började en i ribba. Men sen gör vi 1-0 och tycker jag läget under hyfsat kontroll. Sen har vi fått 2 så det är färdigt. Spelkvaliteten sjönk om möjligt i andra halvlek. Finalplatsen kändes inte riktigt säker förrän i den 79:e minuten när Olivier Karakesi nickade in 2-0. På övertid gjorde Luton Shelton 3-0. Well, the cross was a very good cross. I think the cross scored a goal. I already see where the keeper was at the ball to the far post and finish the goal. Now HIF is in the final. What does it mean to you? Well, it means a lot to me for the first season. It's important to be in the final because I love to be in finals. So it's important to go to Stockholm and do as best as I can to give HIF the trophy to win the league.